Hela vårt företag, vi ska resa bort nu. Prata ut om allting, så vi åker på konferens. Handlingsplan och regelverk, och flörta med alla tanter. Vi ska bygga lag och komma överens. Men det är något som förvar. Det är en man där som stör. Han säger att vi ska välja glädje. Att vi ska göra det till en sport. Lägg alla orättvisor på. Blicka inåt, där jag ser vad som är fel. Organisationsstruktur kan vara så spåret socker. För fega chefer som inte vill att vi ska lägga oss i.